Jag kan dra upp den. Han stack iväg lite, det var lite dåligt grepp i starten här precis. Ja. Men sen tror jag att det var helt jämnt faktiskt. Det växlar faktiskt på den andra. Var du som åkte med dem mot den andra på 5-6? Ja, just det, jag tror det.